Så ska vi till Skebo kvarn utanför Flen där ett gäng stockholmare håller på att skapa en miljövänlig ekoby. Den första i sitt slag i Sörmland. Det här är för odling och vad den gör är att den stoppar vinden. Och idén är att man kan få kanske en bättre odlingszon just i Häskon. Och så ska ni även använda koskit här när ni bygger. Hur kommer den in? En del av huset kommer ha lerväggar, för vi har ju väldigt mycket lera på marken här som är jättefin. Och då kan man blanda i koskit i det, för då ja, det brinner av sig själv kan man säga. Och då blir det mer motståndskraftigt mot regn och fukt och så. Med en blandning av gammal och ny teknik ska de möta framtiden här på gården i Skebo kvarn. En framtid utan fossila bränslen. Vi ser det också som en investering. Därför att om vi har rätt och bensin och fossil bränslepriser ökar, då ökar matkostnaderna. Men det är inte våran. Så det här är ett sätt att säkra vår framtida boende. I en ekoby ska maten tillverkas runt knuten. Det ska vara giftfritt och fungera som ett kretslopp. Hela gården som man köpt är på 22 hektar. Nu är det 12 personer som jobbar där på helgerna. Men man räknar med att i framtiden ska marken kunna försörja runt 30 personer. Det svåraste är organisering. Hur det blir en grupp, hur vi kommer överens, hur vi fattar beslut. Allt det där är inte lätt. Har ni fått för reaktioner här i byn då, i Skebo kvarn? Ja, de tyckte det var kul att det kommer nya folk till byn. Delvis är det en avfolkningsby. Ni tycker att ni är lite tokiga då? Det finns säkert.